Jag står här med Marcus Söberg, enda målskytten i förlusten mot Kungälv Hockey med 2-1. Kan du berätta lite om både målet och matchen? Målet var ju, det var ju PP. Jag och Erik står och väggar upp och i sarghörnet där. Och sen går vi då runt målet och får ett helt okej skottläge. Jakobsson står framför målvakten, så då var jag kanske ingen höjdare, men mål är mål. Det var lite tur, men ja, jag är nöjd ändå. Ja. Matchen var första, andra var jävligt bra fart. Alltså, det var mycket, mycket fart och bra tacklingar och så. Sen, de är ju inget spelskickligt lag, så det blir mycket, mycket fult spel. Så vi får ju försöka hålla i oss lite. Men jag tyckte vi får känna vinna faktiskt. Förlora med ett mål. Så det var träningsmatch, så vi kommer starkare tillbaka. Det är bra. Vad kan Frölunda förvänta sig av Marcus Söberg kommande säsong? Mycket fart, bra skridskåkare och ja, stressa kanske lite, men det kommer. Satsa på att få med och göra mycket poäng i år. Riktig säsong, så vi får se. Satsa på att göra några poäng, spela en bra femma som jag gör just nu. Så jag är nöjd.